Let's do 10 Swedish words, inspirational quotes. Oi! My name is not Sven, it is Martin, ja. Sträva inte efter att bli en succé, utan att vara av värde. Sinnet är allt. Vad du tänker, blir du. Att vinna är inte allt, men att vilja vinna är. Den bästa hämnden är otrolig framgång. Det finns bara ett sätt att undvika kritik. Gör inget, säg inget och var inget. Allt har skönhet, men inte alla kan se. Jag skulle hellre dö av lidelse än av leda. Det spelar ingen roll hur långsamt du går, så länge du inte stannar. Du kan inte använda upp kreativitet. Ju mer du använder, desto mer har du. Thank you for watching this video.